Vem tror du kör? Ja, är alla ankar klara? Kvack, kvack. Klara, färdiga, kvack! Oj, vi är nöjda med dig. Och de är iväg och domaren kan ligga på andra plats. Och på första plats har vi pärlorna som flyter och är iväg. Hur får man peta nu då? Du får peta bakom, du fastnar. Är du med då, Sigge? Du måste vara med. Får vi hjälpa? Han kan också peta. Nej, det är de som pärlorna som gör. Nej, bara bakåt, Thor. Syns jag klantade mig med bettingen så kommer ni få tillbaka här. Va? Jag klantade mig med bettingen så ni kommer få tillbaka här. Okej. Jag är... Måste du köra mot bilen? Hur löser jag det? Upp, upp på backen och ner, runt. Kolla halsbandet.